Marcus, hur nöjd är du med våran insats här ikväll? Såklart är jag nöjd. Vi gjorde en bra match hemma senast. Det var lite oturligt att vi inte fick 3 poäng där. Mer än 1 poäng vad vi fick. Så jag är jättenöjd och glad för grabbarna att vi fick 3 poäng då. Vad är det som du tycker att vi gör bra i den här matchen som grundlägger den här segern? Ja, men vi följer våran gameplan, och gameplan idag var liksom att vårda pucken inom laget, hålla den inom laget så mycket som det går. Bra passningar, bra första passningar, komma in i anfallszon med pucken. Det tycker jag vi gör mycket idag. Och vi gör det bra och vi skapar bra lägen i anfallszon och vi får zontiden som vi behöver också. Så att, och bra försvarsspel också. Game winning goal för dig. Vad säger du om målet? Nej, men det jag ser att Brock vinner pucken och han har en back på sig och jag skater allt vad jag kan för att komma fri i mitten och han ser mig och lägger en bra passning. Så att jag hittar en bra lucka. Har du rullat in en del poäng här nu på slutet för din del? Hur är formen? Nej, men det känns bättre och bättre tycker jag. Det rullar på. Det är kul att vi vinner idag och det går i gruppen, men det är kul att krydda med lite poäng också.